1984 är ju namnet på George Orwells episka roman. Men det är också årtalet när The Herreys vann Eurovision. När Desmond Tutu fick Nobels fredspris. Och när världen fick sin vackraste skönhetsdrottning, Miss Universe. Och hon kom från Eskilstuna, var mittfältare i fotbollslaget och jobbade som undersköterska på ett äldreboende, tror jag att det var. Yvonne Ryding, välkommen! Tack Annika, tack snälla! Vilken fin introduktion. Ja, du fick till det riktigt bra tycker jag. Den sista var jag inte hundra på att det var på ett äldreboende. Nej, det var inte. Man åkte hem till folk då, på den tiden, hemsjukvården. Ja, precis. Men jag skulle ju egentligen bli barnmorska eller narkossköterska hade jag tänkt. Men någonting kom emellan så att jag kom inte så långt tyvärr. Men det är väl det där, jag har alltid tyckt att det är fascinerande att ta hand om gamla människor. Eller människor rent generellt. Mm. Men det var en otrolig förmån att få jobba med gamla människor redan när man var yngre själv. Man lär sig väldigt mycket. Ja, för man uppfattade ju dig när du stod där i Miami 1984 med tiaran och tog storslam. Så fick man ändå känslan av att det här är en väldigt grundad tjej. Ja, men alltså jag tror nog att det har jag med mig från barnsben. Att vara väldigt grundad och väldigt naturlig i mig själv, i mitt sätt att vara. Och det är klart att det har nog hjälpt mig väldigt mycket under min långa resa nu. Genom olika ställen i världen och olika positioner. Så att jag tror att den grundar sig mycket i också att jag har någon slags inre styrka i mig själv. Det är svårt att förklara, men jag känner mig alltid, det är inte svårt för mig att ge mig in i något nytt liksom. Men det här att vinna då, du stod där med tiaran med all världens blickar på dig. Vad minns du av det? För då hade vi ju inte sociala medier. Nej, alltså det här var ju... Nej, det här är ju, jag brukar säga, det här var ju på liksom stenåldern. Mm. Alltså på den tiden, 84, ja, i lilla Sverige hade vi bara 2 tv-kanaler och 3 radiokanaler. Mm. Och så kom man bort då till USA, till Miami. Och då var det ju liksom som det ser ut här nu. Det var ju massor med olika radiokanaler och tv-kanaler. Mm. Så att det var ju liksom, bara det var ju en chock, självklart. Men sen också det här med att få liksom leva med de här kvinnorna. Det var 84 kvinnor från hela världen i 3,5 vecka. Och göra olika saker och jobba tillsammans med olika saker. Så det var ju otroligt ynnest och roligt. För det var ju tjejer som kom ifrån ställen som vi aldrig har talas om. Mm. Har ni kontakt? Ja, men vi har ju det och det är ju det som är så fascinerande med sociala medier nu då tycker jag. Att dels så har jag är en grupp då, Miss Universe som vi håller ihop lite grann. Och där är det faktiskt så att Miss Universe hör av sig mellan varven. Så jag har gjort 2 stycken intervjuer för Miss Universe. Dels den ena hade de till telecastet i december. Så då satt jag hemma och så spelades det in då liksom med min kamera och allt vad det nu var för någonting. Och skickade in filmen. Och likaså här för något lite sen när de hade en speciell event mot... det var tyvärr så att det var en Miss Universe som... Jag vet inte när hon var Miss Universe, jag tror det var 2013 eller någonting sånt. Hon hoppade från en skyskrapa på Manhattan. Och det här är... Ja, jag tror det var om det var januari, februari någon gång så. Och det här gjorde att de gjorde något speciellt event för det här. Mm. Och då spelade vi också in lite olika hälsningar av olika slag. Då från. Så jag är ju alltid med liksom, när det händer saker så. Som bondbrudan. Ja, eller hur? Ja. Ja. Men sen så... Nej, men det liksom känns ju... Sen har vi ju också kontakt, vi som tävlade det året då, 84 i Miami. Vi har också kontakt och det är också jättekul. Delar väldigt mycket bilder och sådär med varandra från gamla tider då. Det här att bli då världens vackraste kvinna, inte världens, nej. Universums. Ja. Att leva upp till det. Hur var det? Måste du lägga orden i munnen? Var det stressigt så här att alltid, sen nu kommer Yvonne Ryding, de här förväntningarna på att alltid vara snygg?
Ja, men vet du vad? Alltså, jag tror faktiskt, alltså, igen, jag kommer från lilla Sverige. Jag tror inte jag såg på mig som att jag var något extra vacker. Det är inte på det sättet, utan jag såg det mer som en min uppgift nu. Jag skulle fylla en uppgift att jobba med Miss Universe, och det innebar det här och det här och det här och det här. Mm. Och vissa saker var mer viktiga än andra för mig. Det var mycket att man jobbar mycket med charity av olika slag. Men också med sponsorer. Och det här gjorde att, jag var nog mera mån om att jag skulle göra ett bra jobb än något annat. Du struntade i de där förväntningarna. Ja, jag vet att vid ett tillfälle, för då hade, det var ju så, jag blev ju krönt i juli. Och sen när det började gå mot jul och så, så hade jag, alltså, det här var ju en ny upplevelse för mig att åka första klass överallt på flyg och bo på fina sviter och alltihop det här. Och med det kom ju också väldigt fin mat hela tiden, och bakverk och godis och choklad och allt vad du kan tänka, och champagne och ja, men det var ju liksom så hela tiden, var du än var. Liksom, skulle du flyga klockan 5 på morgonen första klass, ja, men då kommer ett glas champagne liksom, eller mimosa eller vad det nu är för någonting. Ja. Och det här var ju en ny värld för mig. Jag är ju då uppfostrad. Man får på tallriken äter man upp. Ja. Framförallt om det, så det blev ju, och sen hade inte jag möjlighet att träna som jag var van vid. Jag menar, min kropp var ju van att träna fotboll liksom, 3 gånger i veckan, så det här var ju liksom något helt annat. Och det gjorde ju att det blev mer av Miss Universe. Det var en lite större Miss Universe. Ja. Och det då när jag upptäckte, liksom började känna att de här fina kläderna som jag hade fått börja strama lite grann. Ja. Då kände jag att det här går ju inte. Nej. Så det var väl en sån där lite wake up call. Men när man börjar fundera över det lite mer och tänka liksom hur var det egentligen? Och just det här att man behöver faktiskt inte äta upp allting på tallriken hela tiden. Men du, jag tänker också att, så här, att åldras, det kan vara jobbigt nog för vem som helst. Ja. Att identifiera sig med liksom att man blir äldre. Men hur har det varit för dig? Nej, men det är klart att det finns tidpunkter i livet skulle jag vilja säga, som man kanske har varit mer känslig för det. Och då tänker jag just när man kanske inte har mått så bra själv. När man har gått igenom skilsmässa eller det varit andra saker som har gjort att man har varit väldigt påverkad. Och då vet jag att jag har tyckt att det har varit väldigt jobbigt. Och jag vet att vid något tillfälle, när man kom tillbaka hem till Eskilstuna vid något tillfälle, så vart man ju ganska uttittad. Och då kunde jag känna liksom att det kändes väl inte helt okej. Sakna anonymiteten. Ja. Men nu för tiden så tycker jag faktiskt att nej, men alltså jag bejakar min mognad som kvinna mycket mer, och jag känner mig mycket mer ett is liksom med mig själv och hur jag ser på mig själv. Sen är det klart att det är vissa saker som man skulle vilja liksom att man kunde ta tag i så det blev lite snabbare resultat kanske. Men alltså det är mycket i kroppen som förändras. Men jag brukar säga det att det viktigaste egentligen är att man mår bra. Att man har en hälsa som är bra. Exakt, så är det ju verkligen. Miss Universe öppnade ändå väldigt många dörrar. För det har ju liksom präglat hela din karriär på ett sätt. Du blir programledare i tv, till exempel. Eurovision. Där. Tommy Nilsson vann det året. Ja. Kommer du ihåg vilket år det var? Ja, det var 89. Ja, precis. En dag i mars 89. Ja, och här är jag gravid med min första. Faktiskt. Jag var bara typ 3 månader gravid, någonting sånt. Wow, otroligt. Jag tänker också så här, vad har du gjort av din liksom fantastiska, ikoniska klänning, Miss Universe-klänningen? Ja, men den finns. Var? Hemma. men vet du vad, jag har sparat väldigt mycket av mina kläder. Faktiskt har jag gjort det. Och det är för att jag har så jädra svårt att göra mig av med dem. Ja. Och jag köpte plastbackar
för att liksom verkligen kunna hålla dem intakt. Mm. Så väldigt mycket av mina liksom klänningar som jag har sparat, de ligger i de här plastbackarna. Och de håller fortfarande. Wow. Mm. Det är ju också väldigt roligt, för att nu, jag tänkte, nu ska vi prata lite kläder. Mm. För du är lite, du är ansiktet utåt för Nya Joy. Ja, precis. Ja. Och då tänker jag, om du skulle beskriva din klädstil, ja, vad skulle du säga då? Nej, men alltså min klädstil är faktiskt helt och hållet beroende på hur jag mår. Mm, bra, där är vi två. Ja, för jag kan vara väldigt superklassisk. Mm. Oftast drar jag mig åt att vara klassisk, hur jag än gör. Mm. Jag kan börja med att vilja vara väldigt kreativ och liksom konstnärlig. Och sen när jag väl är klar sen, då är jag ändå väldigt klassisk. Det är något konstigt med det där. Men jag skulle nog säga att det är väldigt humörsavgörande. Ja. Och också vad jag ska göra faktiskt. Mm. För att ska jag göra någonting där jag ska ha någon slags, ja men du vet, något typ programledarskap eller något sånt där. Ja men då har jag nog kanske gärna på mig någon kavaj eller alltså någonting sådär, blus eller skjorta och så någonting. När ska jag vara representativ, men jobb. Mm. Men ska man ju vara representativ och det är någon finare tillställning, ja men då vill jag ju säkerligen ha någon klänning av något slag. Mm. Eller gärna en kostym tycker jag om. Mm. Men jag tänker, är du nu med plastbackarna där, har jag ju en känsla av att du är kanske inte den som rensar i garderoben. Nej, du har svårt. Du är nostalgisk. Jag är jättenostalgisk. Ja, alltså jag har jättesvårt att kasta saker. Ja. Och det är ju som du säger, idag jobbar jag med Joy. Mm. Nya Joy då man säger. Nya. Men jag var med på gamla Joy. Ja. För jag jobbade typ 3 år med Joy som ambassadör förut. Mm. Så att mycket av det har jag kvar också. Mm. Så, vem är den typiska Joy-kvinnan? Nej, men den typiska Joy-kvinnan är ju faktiskt 55-årig plus. Mm. Som är lite modemedveten, intresserad av mode och vill ha hållbara kläder. Alltså inte sådana här slit och släng. Nej. Utan gärna någonting som har rimliga priser. Mm. Inte för dyrt men inte för billigt heller. Men ändå, och sen också har en någorlunda bra kvalitet. Som håller över tid. Mm. För att vi, som jag ser det, så vill vi ändå liksom prata till kvinnan att vi vet att du är modeintresserad. Mm. Och vi vet att din kropp har förändrats under tid. Men man vill ändå bejaka sitt modeintresse. Mm. Och inspireras av olika, vad heter det, nya trender som kommer och sådär. Mm. Men någonstans så vill vi också, där vi köper, är vi liksom måna om att vi kan använda till många olika saker, många olika outfits. Mm. Där tror jag någonstans vi är. Men hur funkar det för dig då? Du som samlar på. Ja, det är ju det att det är tur nu att jag har faktiskt en stor sån här jättegarderob. Ja. Det är ju jävla att du kan säga. Walk-in-closet har jag faktiskt för första gången i mitt liv. Och det tycker jag är väldigt värdefullt i det här läget kan jag säga. Barnen brukar komma ibland och säga, nej men mamma, nu måste du på riktigt. Ja. På riktigt, ska du verkligen ha? Så då säger jag, men vi kan ta bort den där då. Vi kan ge bort den där. Men den där vill jag kvar. Ja, men så är det. Ja. Men hur blir det då när just med olika stilar? För jag vet ju att ni, det roliga tycker jag med Joy, det är den här stiltesten. Det, och jag känner ju som du att jag är ju alla de här. Ja, precis. Det här är ju bara för att kunden, kvinnan, ska kunna liksom få en liten idé om. Mm. Och vi ser ju faktiskt att man kanske inte vet om man är clean eller romantisk eller vad man nu är. Mm. Men du kanske faller för en speciell typ av stil. Eller just den här kombinationen är jag. Eller för det ändamålet jag ska göra. Mm. Men då kanske man tittar, ja men de hade den grejen till också. Mm. Ja men då blir man inspirerad av att kanske se sin garderob på ett nytt sätt. Och kanske adda på olika. Och vi ser ju också att många köper ju faktiskt de föreslagna outfitsen som vi kanske då har på webbsidan. Mm, mm. Och det är ju någonting som, det är det som är meningen. Att man ska få inspirationen. För grejen är, många i vår ålder är ju som jag sa väldigt modintresserade. Men man är ganska feg. Mm.
Ja. Och man vet inte, man blir det här bra. Man kör på det man alltid kör. Ja. Man kör alltid svart. Ja. Eller man kör alltid någon. Ja. Så är det ju. Mm. Men det här ska ju hjälpa till liksom att få en att faktiskt få lite inspiration till andra saker. Annat sätt att tänka när man sätter ihop sin garderob. Mm. Och också när man köper en ny grej. Jaha, just ja. Man kan använda den där också. Mm. Och så och så. Mm. Och det är ju lite det där mervärdet i det vi handlar som vi faktiskt vill också. Ja, och det är kul. Sen är det en annan grej som jag tänkte på när du sa just kvinnor. Ja, bara kroppar förändras. Ja. Det här med kropps... liksom, idealtest. Men jag har, just det. Ja. För det är ju också lite smart. Ja. Eller hur? Ja. Nej, men så jag tycker att det är viktigt, men det är svårt, för jag vet ju, alltså i och med vad heter det, klimakterie och så är det är ju inte alla som ser ut som dig, Annika, utan ofta så är det ju så att man blir lite rundare av olika anledningar. Och även stress påverkar ju väldigt mycket. Så det är ju väldigt mycket som ingår i det här. Mm. Men jag tycker att det viktiga är ändå att man försöker hitta ett sätt att bejaka sig själv och sin kropp. Och försöka landa i sin kropp även om man är 55 eller då 60, som jag är i nu. Mm. Därför att det är klart att jag kan titta på vissa kostymer eller något som... Så man känner att där skulle jag ju faktiskt vilja kunna komma i igen. Men då får man med varje hand liksom ge dem till döttrarna istället. Men samtidigt också så tycker jag i det här med att ha liksom ägen sin kropp eller liksom landa i sin kropp som mogen kvinna, så tror jag också att det är väldigt viktigt att man också ser till att man har en hälsosam kropp. Absolut. Inte att den är liksom platt, smal och så mår man dåligt. Därför att det viktiga är att man har hälsan. Faktiskt är det viktigaste av allting. Alltså 100% sant. Mm. Men hur är du? Jag är bara så här, eftersom du jobbar då med kläder och mode. Och allt, är du en sån där som... du får ge mig lite tips. Ja. Är du en sån där som... Nu, jag säger hur jag är. Jag är så där på morgonen, för jag är lite som du. Jag är alla stilar. Ja. Och är väldigt humörstyrd eller känslostyrd. Ja. Så jag vet inte dagen innan, men jag är ju avundsjuk på de här som liksom nästan hänger fram vad de ska ha nästa dag. Mm. Och vet det, för det sparar ju väldigt mycket tid på morgonen. Ja, det gör det. Absolut. Hur ska man resonera? Hur gör du? Hur gör jag? Ja, men då kan jag säga så här att jag kan, beroende på vad jag då ska göra. Ja, men du ska ut och representera för ditt skincare. Precis. Men då kan det vara så att men då har jag mitt huvud tänkt så, men jag tar den där toppen. Och de där brallorna, då vill jag ha liksom någon bootcut-brallor, så jag känner mig lite liksom modern och sådär, lite hipp. Mm. Och sen kanske jag har någon tröja eller kavaj över, beroende på om det är vinter eller sommar eller vad det nu är. Och sen då så vill jag nog ha de där dojerna, för dojer har ju också blivit viktigt för mig nu när man börjar bli äldre. Att man vet ju med sig själv, även om jag har bott i högklackat, så går ju inte det längre. Det går bara inte. Hur mycket jag vill så går det bara inte. Och då vet jag att jag måste ju välja någonting som jag ändå liksom känner mig hyfsat bekväm i. Men jag vill ju gärna ha lite klack liksom. Mm. Så, men då börjar jag med... Så jag hänger fram kvällen innan. Det här ska jag nog ha. Mm. Nog, hörde du det? Nog. Ja. För sen när jag börjar plocka på mig... Så är det inte den dagen. Nej, och det regnar ute. Det var soldagen innan, precis, när du bestämde det. Ja, det är inte den dagen. Nej. Det här känns inte bra. Nej, det blir en polyjumper istället. Ja, det blir bara det. Så är det. Så ja. Nästan men, alltid. Ja, men det är bra. Men du har i alla fall en plan. Ja, det har jag. Som du försöker hålla dig till. Ja. Men det är bra. Men då ska vi ska bara runda av lite. Men vad är din definition av skönhet? För det hänger ihop allt det här vi pratar om hälsa, vad man har på sig, hur man liksom tar hand om sig. Ja. Mm. Nej, men utifrån då att jag då jobbar med hudvård som jag har gjort nu i 27 år, så vi har 25 års jubileum i år. Grattis. Så, tack. Du var först av alla. Jag var först av alla. Ja. Nu är alla hudvård. Ja, nu alla vill hålla på med det. Nej, men jag tycker att det är så otroligt viktigt, alltså det spelar ingen roll att jag har hållit utbildningar med min hudvårdsserie eller vad det än är, så måste man ändå komma tillbaka till hur vi sköter om oss. Mm. Att man äter bra, se till att man har en bra kosthållning,
att man sover. För sömnen betyder otroligt mycket. Då rensar vi bort en massa slagg och vi behöver sova. Och att man motionerar. Och alltså de tre benen är ju superviktiga i grunden. Sen, givetvis, krydda upp det då med att man sköter om sig. Att man kanske sätter några färgnutter i ansiktet. Att man har kläder som man är bekväm i och som man känner sig fin i. Och som man, liksom, som man vill vara representerad. Och att då givetvis att man använder tar hand om huden och alltihopa det här på ett bra sätt. Det betyder inte att man måste köpa de absolut dyraste krämerna för 1500 spänn. Utan det är just det här att vara, alltså att man har en kontinuitet, att man har liksom en, vad ska man säga, ett schema lite grann faktiskt om hur man sköter om sig. En struktur. Har man strukturen, då kommer man få en väldigt skön utstrålning. För då är man nöjd med sig själv och man mår bra. Och det är egentligen för mig det viktigaste av allting, tycker jag. Hur mycket bidrar din lilla fyraåriga barnbarn till att du strålar så mycket? Ja, det är klart att det blir mormor. Ja, mormor Annika. Alltså det är ju något speciellt. Det är ju alla som har fått förmånen att bli mormor eller farmor. Vet ju att det är ju något speciellt. När man pratar om sitt barnbarn, då kommer det här extra glittret i ögonen. För att man är så lycklig över den här lilla människan som man förundras över. Växer så mycket, säger så mycket, tänker så mycket. Och alltihop det. Ja, alltså, det är ju det här. Och det är ju det du och jag ska lära oss ifrån. Vi ska ju lära oss av det. Så att jag tycker att det är helt... Ja, det är underbart tycker jag. Och lika underbart tycker jag att du kunde komma hit idag. Tack. Så kul och inspirerande framförallt. Men tack! Jag tycker det är roligt. Jag tycker att man ska kunna... Alltså, jag vill inspirera. Och framförallt vår målgrupp. 60 plus snart. Det är så viktigt tycker jag. För att allting ska vara så modernt. Det är den coolaste målgruppen, det vet du. Ja, jag känner. Vi är en unik, jag berättar om Bakai, det betyder Young at Heart. Ja. Vi är en unik målgrupp för att vi är den enda i världshistorien, kommer inte komma någon efter oss, för vi är de enda som är uppvuxna i en analog värld, konverterat in i digitaliseringen och vi beter oss liksom inte som man kanske gjorde förr. Nej. Man downsizer inte, det är vår tid nu. Ja, så är det. Ja. High five på den, Annika. Så kul att få vara här. Tack snälla. Vi ses snart. Miss Universe. Tack. Tack.